Hej allihopa, Joel här. Nu ska jag testa de här salta topparna. Där ser du. Ica Basics. Salta toppar. Så här ser det ut. Svarta toppar med salt på. Jättegoda. Jättegoda är de. Jag tycker ni borde testa dem. Ja. Jag tycker ni... Jag rekommenderar er att köpa dem här. De är supergoda. Man får 10 av 10. Ja. Så goda är de. Hoppas ni kommer tycka om den här videon. Hello.